Fredriksson med långboll. Upp mot Josefsson som suger ner den väldigt bra. Ska vi få till skott då? Ja, det är bra Josefsson. Grönvall. En crossvändning mot Laddin som tar ner på bröstet. Mycket snyggt. Håller undan. Karlström kommer. Perfekt löpning. Kan man avancera? Skjuter! Inhållet mot Lund. Bra mottagning. Sabri Jasarevic inte med idag. Kristoffer Thorén tar hans position. Han ser med bollen. In i ett år, bra inlägg. Bollen mot Josefsson. Här har vi ju jätteläge. Ja, det blir lite klam här sen. Det är ju ett jätteläge. Grönvall bollen. Och Josefsson. Ja, fan, det är ju igen. Stigen återigen bra gjort. Stigen kan ta in den snyggt. Det är mottagning. Kan lägga över den. Bra, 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 bra. Nilsson. Våga utmåla. Boll upp mot... Ja, den går fram till Josefsson. Kan vi fyra mot fyra? Kan vi... Drivet igen. Josefsson. Gör det bra igen. Den har ju bort sin gubbe. Hildebrand med vänster fot. In med den. Lin kanske kan ta tag i den. Sätter ut den till Josefsson. Karlström suger ner den. Bra mottagning utav Josefsson. Hem till Stefan Jasarevic. Falk Andersson.